Yavuz sol yavuz. Yavuz. Vad har vi, boys?
Hjelp! Ja!
Come on.
Vi sätter av 5 miljoner! Vem!
Elliot, did I hear? Drink him also. Ut på bollen! Ja, men...
americano, sí. Simon! Ja, det är Simon! Elias, gå lite efter fri sack! Isak! Bra boll! Erbjud Simon emellan! Erbjud där Simon, kom vi! Mycket bra, Elliot. Mycket bra. Yeah.
Kan inte falla båda tårna här, kommer sådär. En av er måste stöta. Annars går han ju sådär med bollen. Tvinga honom att dribbla eller vad som helst. Förbannat. Vad händer? Han har med handbollen. Han har väl bollen? Kom igen, Gunnar!
Omar tar rätt ut på vänster! Kom igen, attityd! Axel! Oskar, kom igen! Ja, tillbaka! Det pressar du dig! Skott! Ja! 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 Äntligen! Bra, Axel. Det är okej.
Kom in, Elliot! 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 Kom in, Elli
Vem stod det sitt med? Håll den här gubben, det sitter två mittfältare. Vem får anfalla? Vem får